stoppa upp den också så här. Kom igen Emma, ta den nu. Nu är det grön guld, det brukar vara en säker färg så här på hösten. Eller det funkar alltid bra. Både om jag har sett alla de här Fly vs. Jerk-filmerna så är det ju grön guld man fiskar rätt mycket. Men hon hade ganska bra på rött sist så att vi ska se om det är grön guld som kan vara melodin idag. Hoppas på det. Och sen kom ihåg det vi sa sist att man inte lägger samma kast på den här. När vi kör tuber så har vi vajen med kroken trädfärdigt då. Så har vi då, det här är en TMK 8089, det är en flugkrok med stort krokgap. Så har man bränt fast vajen på det här då. Och sen har man ungefär 40 cm vajen med en stor ögla här. Och den stora öglan har vi för att när vi sen ska fästa gäddflugan på det här. Och den vi ska köra. Så nyper man ihop den där öglan lite grann. Och sen trär man in den längst bak i tuben. Och sen får man fram den. Så öglar man med den öglan vi har på tafsen. Varför man har den där stor är för att den ska kunna gå igenom hela flugan då. Och sen precis som man bara ögla. Sen fixerar man kroken längst bak här genom att dra fast kroken i tuben då med vajen. Sen när fisken hugger sen så rycks den loss och så fightas den bara mot kroken istället för att ha en fluga som fisken kan bända mot. Kulorna kommer sjua så här. Kanske. Ja, så nu ska du ner igen. Det är bra. Så lite mjölksyra. Då vinklar jag in spröt över mitt huvud. Nej, nu skulle han ner igen. Nu skulle han långt ner. Yes! Va, härligt! Fint! Andra flugfångare! Yay! Härligt tjej. Ja, pilla igen då. Får den bli större. Ja, ska se om jag får loss handen här. Bra. Ah. Härligt! Den är större än Emmas. Det var ju kul att jag fick vara med också. Oj. Ja, fin. Jag får tillbaka. Härligt. Då var den större än den förra, eller? Va? Samma storlek, eller? Du, jag är dålig på att känna sånt där, så det är ingen idé att den frågar. Uppskatta, vad tror du? Jag tror att min arm snart går av. Nej. Nej. Det går bra, det. Det känns liksom. Ja, nu var han lite... Han busig med dig. Ja, i början var han så jättelugn, och sen så... Sen så vill han börja. Det är kul. Ja. Det är inte så svårt det här, inte. Vad kul den här 9 kilo som nappar sen. Mm. Vad du har att pyssla med då. Ja, han har nog druckit lite energidryck. Nu, upp nu, tack. Kom här. Ja. Kom in. Ja, vad fin. Nej, vänta. Håll igen. Kom samma. Nej, nu vill han springa. Han är inte trött än. Nej. Ja, det var fint. Vi måste på igen. Ja, du kan hålla igen. Schyssta vantar. Med giggen. Så. Ja. Du ska alltid börja regna precis när jag fått min fisk. Det är bra. Ja. Härligt. Kladdig hand. Japp. Dagens största. Är inte PB? Nej, inte riktigt. Ja, du blev kaxig plötsligt då. De har ju fått lika många som du har fått i alla fall. Det känns ju skönt.
Jag har kört en rödvit här och slängde ihop den här igår kväll då. Så det är en kipflishuvud, fårull då, som man klipper som hjorthår. Och sen en sonkestrimla av mårdhund då. Som gör att den är väldigt långt hår, som gör att den simmar väldigt bra. Funkar bra. Funkat extremt bra i oliv, men rödvit funkar också. Kolla rörelsen på den så ser man hur den riktigt svävar i vattnet. Vilken ska du ta honom? Ja. Han är nog inte klar igen, va? Nej. Smacka en bild på den. Nej, nu vill han. Ta en skift, flugan sitter uppe på tafsen och så bara krokar på typ. Så ja. Smile. Hej. Tja, kan vi smacka en bild på det här? Ska skicka med till 72. 550. Så skriver man smack då. Så kan dina kompisar kolla på det här. Härligt. Bra. Det var ju min gädda där ju. Han har varit på mig flera gånger. Det var min. Nu börjar han. Oj. Skojar man sig. Ja, jag förstår det. Du fick dina chanser, Nicke. Du går nog ju först på driften. Missar de nu? Missar du tre? Så. Ser du inte när Johan fick det där? Det har varit PB för honom. Så där får jag äta upp så vet jag ju. Det blir några kaninöron eller något på mig kanske. Yay! Komsi, komsi. Den bitan som ska löpa tillbaka dig. Ja, vad fint. Det är 2 kilos. Ja. Sätt tillbaka den här nu. Ja. På den här sidan. Där. Yes. Ja, då var den bra då. Ja. Ja, har du fått? Hur många har fått? 5. Du? Ja, det pratar vi inte om. Jag har fått fler. Men nästa gång tar vi den stora. Ja.